Galler. Jocke Lindström, och han tar sig fram till skottläget. Det är 3-0. Det är tre mäktiga noll för Skellefteå. Det är Joakim Lindström. Fick Sten på en liten resa. Plockar vidare. Tungt nu för ett avgörande. Det är mål! Linus Andersson. Den kolossala pressen ger utdelning. Lyftningen ut neutral del. Marcus Sörensen ska han avgöra. Mark. Skottfint till 7-0. Luleå gör 7-0. Mark. Och det finns spelat, och där kommer ett så viktigt mål för Luleå. Inte att det är 8-0, utan att Einar Emanuelsson. Med guld, va? Jag tar en sak i taget. En sak i taget. Jag tror man har god chans. Jäkligt bra hockeylag som har haft talangen, och nu har man fått ihop det. Så man får, alla lag får se upp. Han bryr sig inte om de 40 eller så. Här är Marcus Nilsson. För De La Rose! Och Jakob De La Rose inleder målskyttet i semifinalserien. 1-0 Färjestad efter 9 minuter och 2 sekunder. Spelar för Nygård, Nygård för Åslund. Och så kommer Lennström. Och då är det 3-1 Färjestad. Träffar en av linjedomarna, och här kan det komma ett avgörande. Tom Kasse, och Färjestad kommer att sno en bortamatch direkt. We'll be right back.
söker en ör och det är trafik och ripaxer, ingenting och returen tar ut. Har du stolta namn, din själ den sprider sitt ljus, dina färger lyser på oss. På den skön du klär, som vi alla bär, så tog ett oss namn. Din själ den tar.
Ekstedt lägger in den där. Det fanns Rydahl för styrning och Rydahl var nära att få nästa läge. Omark, Lepistö, Andreasson tar det där avslutet och det är bara någon centimeter utanför ena stolpen. Röberg är smart för Komarek. Komarek för Tyrväinen! Vincent. Som trycker där och det går in. Färjestad gör matchens första mål. Det vänder det snabbt för Wiksten. Linus Johansson driver mot mål. Wiksten för Linus Johansson. Och Färjestad gör 2-0. Kaptenen visar vägen. Nygård spelar och då kommer ett skott från vinkel Albert Johansson och Åslund från nästa håll och då är pucken i mål. Där Per Åslund gör 3-1 för Färjestad. Tio sekunder kvar och vi kommer att ha en sjunde avgörande match på torsdag kväll i det som en gång i tiden hette Delfinen. För Färjestad vinner ikväll. Så är det. Virtanen för Färjestad. Och då leder Färjestad. Jesse Virtanen i ett hopslag sätter pucken i nättaket. Och Färjestad tar ledningen efter drygt halva den tredje perioden. Här leder pucken djup bara för att ta bort ännu mera tid. Viktor Eidsell får pucken och här är Linus Johansson målskytt för Färjestad som gör 2-0 efter 17 minuter och 42 sekunder. Linus Johansson 2-0 Färjestad. Kim Nygård också målskytt och Färjestad kommer att bli svenska mästare i ishockey 2022. Sen Joakim Nygård i den tomma kassen gjort 3-0-målet för Färjestad. Och för tionde gången i den svenska ishockeyhistorien så säger vi grattis Färjestad BK, svenska mästare i ishockey.
ishockey. Jag har varit på semester i Marbella och bara tänker och drömmer spanjol. Och mitt hem går mest i rödgift kan man säga. Själv har jag solbrännan som väl är i behåll. På spanska folkets eldighet jag tänt och lagt mig till med deras temperament. Så här ni låter min musik. Viva España. Det här ni, det är romantik. Viva España. Jag tar då. Det ska smattra i parketten när jag sätter igång en rivig grej med klackarna och le. Man struntar väl i gammal töntig pop, för spanska stilen den är bättre och